Niklas Ekström från Gävle har länge sett fram emot sin Thailandsresa. Tillsammans med 3 personliga assistenter skulle han tillbringa drygt 3 veckor i solen. Eftersom Niklas är rullstolsburen var han noga med att berätta för Qatar Airways att han behövde en större sittplats. Och de intygade gång på gång att det skulle gå bra. Men när det var dags för den efterlängtade resan tog det stopp. Först hade han fått en plats i mitten av planet, men mittgången var för trång för att komma igenom med rullstolen. Då blev han flyttad till en plats längre fram, men eftersom det var ett vanligt säte kom han inte ner i det ordentligt. Beskedet från kabinpersonalen var enligt Niklas att det fanns en större plats åt honom i första klass. Men på vägen skulle de byta plan och det var oklart om han skulle komma med nästa plan. Niklas berättar att personalen då kastade av honom från planet. Detta var 3 dagar sedan och Niklas och hans assistenter är fortfarande kvar på Arlanda. De säger att de inte fått några besked om de kommer att komma på en annan flight och inte heller fått någon hjälp med mat och boende. Han vet inte hur länge till han ska vänta innan han måste ge upp och åka hem till Gävle. Expressen har sökt Qatar Airways Skandinavien-chef Christian Deresjö, men han har inte gått att nå.